Hej och välkomna till lucka nummer 15! Och då ska vi ta och se vad som döljer sig där. Välkommen in Martin till att presentera vad priset var. Men det har ni ju sett. Och det är 5% i Robins paket han kör den här dagen. Det kommer bli mycket deg till du som vinner den. Hoppas jag. Men vad ska man göra Robin? Ja, det ni ska göra är för det första att tro på mig. För det andra ska ni gissa vilken plats jag kommer på i lillördag. Skriv gissningen i kommentarsfältet på Facebook eller i Discord-kanalen Julkalendern. Och gissa innan 18.00, för det är då deadlinen är. Så skriv bara vilken plats ni tror jag kommer på. Säger jag en siffra lägre än 37 så blir jag väldigt, väldigt besviken. Men det är okay. Sista plats. Men jag gör så ses vi på streamsen. Tjo, tjo. Tjo, tjo.